What up och välkommen till en ny video. Idag är det en unboxing på min nya kompis. Det är en gimbal A1000 från Fiotech. Jag vet inte riktigt om jag uttalar det rätt. Fiotech. Skitsamma, det här, alltså det, ni fattar hur länge jag väntar på det här. Jag vill ha det här hur länge som helst. Men det är då en gimbal som du håller i. Och självklart en som är dual. I den här videon så kommer vi bara testa den här då, enantags gimbalen. Och så tar vi självklart den här i en annan video. För att, ja, det kommer bli väldigt mycket annars. Jag tycker vi kör en unboxing på detta nu. And everyone who speaks English and doesn't understand Swedish, I'm just going to try this one today and review it, and this one in another video. Yes, sir, no. Så där, ja, det är jävla konstigt att prata engelska samtidigt som man håller på med en svensk video. Men i alla fall, jag tycker vi öppnar den här nu. Så jag öppnar den här i alla fall, så länge. Upp med det. Så. Nej, inte så där. Så där, ja. Okej, okay. Här har vi den då. Det är en väska. Jäklar, vilken stor väska. Här har vi den. Jäklar. Shit. Haha, oh damn. Okej, okay, ja, alltså bara så här rakt på sak. Den här lådan är ju inte att leka med det här. Så den här gör ju allting så mycket lättare. Tänk liksom om jag skulle ut och resa eller vad som helst. Perfekt, då har jag ju liksom med mig allting på ett smidigt sätt. Men, jag tycker vi öppnar den här lådan och ser vad som är i. Sådär, ni får ursäkta de här lilla märkena. Det är från alla challenges och allting. Men, okej okay. Kör vi. Hahaha, psych! Okej, här har vi. I den så är det lite papper bara. Så det är ingenting vi behöver bry oss om nu. Ännu mer skydd, det här är ju skitbra ju. Okej, så. Gud. Okej, är ni redo? Sluta fastna överallt. Okej, nu kör vi. Fy satan. Här har vi allting då. Alltså jag kan inte vara mer nöjd. Här har vi det dual handtaget som jag inte ens får upp. Här har vi den. Dual. Tufft. Sen har du en joystick här för att styra kameran. Och sen har du powerknappen och någon kameraknapp, jag har ingen aning. Som sagt, jag vet inte riktigt vad allting gör. Sen har jag en massa sladdar där nere. Här har vi en som man laddar sina batterier. Och här är batterierna. Nu till det viktiga. Här har vi gimbalen. Ja, okej. Så här ser den ut, det är exakt samma som dual fast den är bara one-handed liksom. Joystick, powerknapp och kameraknapp. Och sen har vi USB. Här har vi någonting. Men jag tror detta är för de här som har lite mer avancerade kameror. För jag kan inte plugga in något sånt här i min. Tyvärr. Ingen aning om vi ens behöver denna. Men det är alltid bra att ha ifall att jag skulle köpa en ny kamera. Den ska vi ha. Den här ska vi också ha. Alltså, den är skitbra paketerad, verkligen. Okej, okay, här har vi den. Och hur får vi fast den här? Ja, jag tror jag fattar. Så. Batterier kanske. Jamen. Åh, herregud, säger jag bara. Men nu. Efter många om och men. Så har jag nog fixat den så bra jag kan. Den, alltså, ja. Det tycker jag. Starta upp den. Då ska den låta lite. Och sen är den stabil. Alltså den är ju. Man får vara sakta. Den måste ju hinna med. Du ska åt det här hållet. Och den är fortfarande helt rak. Den gillar inte när man gör så, nej. Nu är du helt fel, kompis. Hej! Nej, det är fel.
Men jag tror att jag har lite uppdateringar kvar på denna. Typ så här Fireware nu fan de heter. Så jag ska installera de nya uppdateringarna. Och sen går vi helt enkelt ut och testar och ser om det blir snyggare filmer helt enkelt. Så medan jag uppdaterar denna så hinner det bli en ny dag, för just nu är det jättemörkt ute. Men det är skitsamma. Jag tycker att vi testar den här och ser vad den går för, om det blir några snygga filmer, några vyer utan några konstiga hopp och grejer. Oj, jag ser fram emot det här så jävla mycket. Så nu kör vi. Det var den reviewen, hoppas du har gillat den, för att den här gimbalen är helt sjuk. Som ni såg på testet att, alltså det är så jävla bra kvalitet och det ser mycket finare och fancier ut. Men ni får ha det skit på i alla fall, hoppas ni gillar den här videon och den här reviewen. Vill ni se reviewen på dual-handtaget så lämna en like och så lovar jag att jag kommer fixa det. Kanske i nästa video, vi får se. Men ni får ha det bäst i alla fall och så ses vi i nästa video. Peace out!